Hallå där! Tänk att det är påskhelg väldigt snart. Imorgon är det skär torsdag. Det är så lite kort vecka, men det gäller ju att hålla energin hög här inför våren och sommaren. Och framförallt, jag är lite skeptisk nu när eh, våldet inte minskar. Man har inte satt in de insatser som behövs. Så jag ber återigen alla Föräldrar framförallt värna sina ungdomar som kommer vara ute på gator och parker och musikfestivaler och alltihopa. Se till att ni har Tornadosprayen utrustad hos era unga, naturligtvis hos er själva också. Så jag lägger som vanligt länken här nere. Det är den sprayen som tjeckisk polis använder och slår ut en gärningsman på upp till 6 meter. Helt laglig, godkänd av svensk polis och eh, ja... Passa på att säkra er själva! För det är verkligen ett dårhus där ute. Och vi såg nu att Säpo och Polis gjorde ett tillslag och grep fem personer på tre olika orter igår. Och det var ju Linköping, Eskilstuna och Strängnäs. Och det som Hans Brun som expert sa, ja det som överraskade var att det var Strängnäs och Linköping också. Eskilstuna vet vi ju är ju ett IS-fäste. Ja, lite så sa han. Men det, det är ju det som händer här nu, liksom, att SR, Sveriges Radio då, och eh, svensk media, naturligtvis vill man koppla det här till Paludans koranbränningar som har provocerat de här människorna. Och vi har ju IS-celler här. Då har vi ju sett till att både exportera ut dem till kalifaten där de kunnat föra krig och tillbaka hit när de har förlorat, så de kan ingå i de kriminella gängen igen. Och det här är ju svenska politikers fel, att vi har det här tillståndet med tickande bomber som är beredda att ta livet av oss. Och naturligtvis straffa oss för någonting Paludan har gjort. Även om det ingår numera helt och hållet i svensk rättighet och frihet att få bränna koraner och andra böcker också. För det har ju förvaltningsrätten nu slagit fast slutgiltigt. Så att eh, det är bara keep on going. Och vi har ju vår yttrandefrihet här och det här blir ju tydligare och tydligare liksom att mm, Vissa saker passar inte in i andra saker och det går aldrig att förena de två. Och det krävs ju för att kunna bygga en relation, två hungriga parter som är villiga att lära av varandra. Inte en part som måste anpassa sig till den andra som aldrig vill lära sig ett dugg av något annat än sin egen dogme. Och den här diskussionen kommer nog fortsätta och det kanske behöver smälla på ordentligt. För att de här fem är inte de enda fem som har planerat någonting, naturligtvis inte. Eh, utan det är toppen på ett isberg och det finns hundratals, minst, aktiva eh, eller sugna IS-människor här i Sverige. Som sagt, våra politiker har ju sett till att det ska vara på det här viset. Ja, och sen så har vi ju, om vi tittar på svensk politik, Magdalena Andersson har ju liksom slagit sig ihop med Demirock nu för Centerpartiet. Och det här är lite märkligt. Jag undrar om det är någon sån här, nu måste vi rädda Demirok. Han är ju liksom av rätt karaktär, för de sjunker ju som en sten, Centern. Och det är ju så att folk inte direkt, det blev ingen Demirok-effekt annat än hissen neråt. Och frågan är ju då om Magdalena Andersson, hur hon tänkte. Jag menar, om människor tittar med missnöje på Centern och hon går och tar armkrok med dem och ska verkligen liksom kämpa tillsammans, så behöver, blir det lätt att det blir ett sänke som drar ner sossarna också. Jag menar, det gäller att välja sina partners, men jag vet inte hur de tänker. De tänker ju uppenbarligen inte sunt i alla fall. Och det behövs ju lite satir om det här och Facebooksidan ointressanta statusuppdateringar. Roligt namn, egentligen. Har gjort satir även på det här med Demrock och Magdalena. Ja, eh, sen har vi då liksom det här klassiska sosse... Alltså, de får göra som de vill, och om någon annan gör likadant som de ja, då kan man hata dem, men de har alltid fri lejd att göra. Och då har ju Magdalena Andersson gått loss här nu för att det är en ung partikamrat som är SSU-ordförande i Örebro, tror jag det var, Matilda Jansson. Ja, men nu har ju folk varit elaka mot Matilda och näthatat henne, som man säger. Det man egentligen har gjort är att man har lyft upp vad den här Matilda Jansson och hållit på med. Det vill säga, hon har haft, kört svenskt rekord i näthat mot allt och alla. Här är bara några uttryck. Och sen så klarar de sig alltid undan, för då kan de komma snyftande och säga men jag var ung när jag gjorde det där och sen var jag inte medietränad. Alltså, förlåt? Alltså, det, det är så dumma ursäkter så att hakan ramlar ju ner och slår i knäna. Jag menar, medietränad för att inte hata. Nej. Det har ingenting med medieträning att göra, det är vad man själv är för person. Medieträning är något helt annat. Jag har nämligen jobbat inom media. Och just de här... Alltså, ja, jag bara ger det upp. Det, det, det blir så galet så att man, man tappar hakan. Och att folk fortfarande då har något förtroende för sossarna som både liksom hela tiden håller på med någon form av eh, dårhusverksamhet, eh, ska leka med, med muslimska centerledare som i sin tur har en historia. För det är alltid det här att om de har skallat på eller beroende på vem som har brott i bagaget Mm, så, så bedömer man det olika. För är det en demokrat som viftade med ett järnrör för några år sedan, ja den är dömd för alltid. Men har du någon skalle eller du har Eh, sossar som har nio, nio ärenden eller har gjort en massa annat ja, de klara, ska alltid klara sig och skyddas. Det ska vi inte prata om. Det var ju länge sen. Och ja, men den här Matilda Jansson, ja, men det var ju länge sedan, Hon hatade jag, typ ett år sedan. Eh, och nu är hon ju en fantastisk människa och det är så synd om henne. Alltså, det är konstigt att det alltid är synd om sossar. Ja, och sen så ökar ju nu 3D-vapen, alltså man har en sån här 3D-skrivare och då, då så håller man på att printar ut vapen nu. Det har ökat dramatiskt för att det är svårare att smuggla in riktiga vapen så då tillverkar man dem själv. Och sen är ju 3D-vapen lättare att smuggla för det är ju plast. Men problemet blir ju då att de här lätt exploderar eftersom plasten då inte tål ja, själva effekten av skjutningen. Så då behövs det ungefär 25% stål i den också. Så jag vet inte hur de ska lösa det här, men de håller på. Men klart det är ändå att de håller på att rusta sig väldigt, väldigt mycket. Och det här är ju ytterligare då en del att fundera på. Vart är vi på väg? För att jag menar, teknologin ökar ju hela tiden, ger möjligheter för oss att liksom, bygga vapen. Och ändå har vi en enorm insmuggling av vapen, speciellt från de här krigszonerna där man har exporterat vapen. Och därav maffiakonstellationer och allt annat. Så att det är så mycket korruption i det hela. Och det som också är mätbart är ju naturligtvis att våldet ökar mot ambulanspersonalen väldigt mycket. Och snart vill ju ingen arbeta i de här orterna, för man vet ju det. Åker jag dit, åker jag på stryk eller blir pistolhotad eller till och med kanske i slutändan mördad. För att det, här, det här är liksom en tickande bomb som bara fortsätter. Och eh, samtidigt är det allt färre hotade kvinnor som får skydd också. Jorlägenheter står tomma, för att SOS prioriterar inte den hanteringen. Det ska vara, som de säger, riktigt illa innan de ger dem en jorlägenhet Och då låter man hellre jorlägenheterna stå tomma. Vilket naturligtvis många kvinnoorganisationer reagerar emot. Så att allting faller. Man, man ser hur man hela tiden skyddar brottslingar. Eh, offren får alltid lida mest. Och vi har ett samhälle som verkligen hela tiden är på väg åt fel håll. Och jag förstår inte att folk fortfarande tycker det här är okej. Okay, va? För att polisen också är ju oerhört uppgiven och liksom känner inte igen någonting av det här under kanske de 20-30 år som de har jobbat på fältet. Så är det naturligtvis att de ser hur utvecklingen eller avvecklingen har pågått. Och det finns så mycket uppgivna poliser där ute. Och jag lovar, jag pratar med dem. Så att jag menar, det är mycket kramar och det är mycket tröst emellanåt. Och det är mycket tankar om att sluta och göra någonting annat. Så att det som polisen brukar säga och sagt ganska länge nu. Om folk visste hur illa det är så skulle de inte kanske sova så hårt. Men det, därför behövs det ju fler poliser som samlas och går ut och berättar offentligt, för att folk ska bli medvetna om att det är riktigt, riktigt illa. Och sen har vi de här... Uh, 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 man, man kan kalla det för så här, Sydsvenskan då rapporterar om familjer som liksom... Oj, vad många är det är som flyttar ut från Malmö till lugnare villaorter och småorter. Och det, det, det blir så gullig reportage och de, de själva familjerna säger, ja det är lite trygghet och det är lite så här vad skönt mina barn kan cykla över gatan och så här. Och eh, då, då avslöjar liksom Sydsvenskans flera trender. Allra mest lockar de välmående villakommunerna runt storstäderna. Överskotten i Malmö och Lund skapas enbart tack vare inflyttning från andra länder. Samhällsnytt uppmärksammar ju det här förstås och läste igenom där man ger en sån här ”tack vare inflyttning från andra länder”. Ja, men tack vare låter ju väldigt positivt. Men hur kommer det sig då att barnfamiljer och andra flyr från Malmö och Lund till exempel? Jo, det begår på, beror naturligtvis på att kriminaliteten och brottsligheten ökar katastrofalt i de där områdena. Men man ska fortfarande hålla en sån här chimär av att det är så fantastiskt. Ja, vi ser. Vi behöver ju verkligen fortsätta att injicera sunt förnuft i det här. Med de orden återigen, tack snälla ni som prenumererar, delar och stöttar kanalen. Utan er så går ju inte det här arbetet att försöka implementera sunt förnuft in i det här landet och folket som sover fortfarande till stor del. Nu siktar vi på påsk och jag kanske återkommer här under påskhelgen med om det dyker upp något speciellt. Men i övrigt så vill jag ju ändå önska dig en jättefin påskhelg och verkligen värna om varandra och prata högt om problemen. Tack för att du har tittat. Ha det bäst!